Laura och jag har skrivit pjäsen Förvandlingar. Jag heter Paula McManus och jag regisserar den här föreställningen. Förvandlingar utspelar sig på en nyårsfest och vi får träffa de som kommer dit som alla har någonting inom sig som bara måste ut. Och när det här händer med hjälp av lite magi så får det stora konsekvenser. Det blir en nyårsfest som ingen kommer glömma. Och i grund och botten så handlar ju föreställningen om samtycke. Precis, och liksom vad som händer när jag vågar vara mig själv och vågar säga vad jag vill. Vad får det för konsekvenser för dem runt omkring mig? Det är en allvarlig tematik, men själva föreställningen i sig är väldigt rolig. Det är någon som ska hoppa från ett tak, det är hångel och det är bråk och det är lite alkohol. Det är en massa roliga och jobbiga saker som händer. Som det är när man går på fest. Det vet ju alla. Nu.